Hej. Jag heter Hasse P. Nu ska du få höra något som kommer förändra ditt liv. För alltid. De testar krigslarme. Vi ska ha en intressant tävling om vilken stad i Sverige som är den tråkigaste staden. Vi ska idag börja med Köping. Vi kan inte låta Gio och de här jävlarna uppe i Stockholm hålla på och trakassera den här staden på det sätt de har gjort. Folk sitter ju bara och hänger med huvudet. Vi ska ge dem något att leva för. För att sätta Köping på kartan igen så tänkte jag baka världens längsta smörgåstårta. Är du full eller? Jag har svikit varenda arbetsgivare, varenda fru, varenda vän jag haft. Jag har gjort allting fel. Men nu försöker jag göra någonting rätt. Människor ska det stå på torget och äta. Inte ens Carola drog 10 000. Nej, så är hon ingen smörgåstårta heller. Detta sagt med all respekt.